Kör vi igång kameran? Ja. Vi lima. SS1. Yes. 22 kilometer. Har vi 30 sekunder kvar. Coolt. Är vi med på hugget? Nu är vi på hugget. Det är bra. 15. 10. Det var en H0 höger där framme. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. 40 H0 höger till kort vänster 5 minus 30. Höger 3 minus till vänster 3 plus. Höger 4, vänster 4, 40. Krön vänster 4 minus till höger 4 plus, 40. Vänster 4 plus till höger 5 minus, 80. Kort höger 5 minus, 80. Vänster 5 minus, lång nype 4 plus, 120. Kan backa lite. Nype 4 plus där. 120, ja. Vänster 4, höger 4, 60. Pass, kort höger 2 i väg själv. Vänster 2 plus kommer det sen. 60, höger 5 över krön 100. Vänster 5 minus över krön. Till höger 5. Till krön. Till höger 5 minus. Till vänster 3 minus över krön. 60. Vänster 4 minus till höger 2 plus över krön. 60. Höger 6, krön. Till krön. 60. Pass, sen vänster 3 över krön. Till höger 2 minus. Till vänster 2 plus. Höger 6 över krön. 50 höger 2 plus. Upp 40. Vänster 3 över krön 80. Höger 4 över krön 60. Höger 6 över krön 40. Vänster 5 minus smalt över krön. Till höger 5 minus 120. Höger 4 plus över krön och sänka 60. Höger 3 plus över krön till vänster 6. 30 höger 3 till vänster 4 minus. 30 vänster 3. 60 vänster 5 halv lång nype 4 plus i höger 5 150. Höger 5 över litet krön 80. Höger 5 över krön 80. Höger 6 60. Höger 5 minus över gupp 60. Vänster 5 80. Pass sen höger 3 plus över krön till vänster 3 plus över krön. Öppnar 40. Höger 4 över krön till vänster 4 plus, halvlång nype 80. Vänster 3 till krön, höger 3 minus, öppnar lång. Höger 3 minus är öppnar lång 150. Kort höger 3 minus, höger 5 minus till vänster 4. Backa lite. Du är lite för långt före. Vänster 4 och så kommer det 50, höger 6, 80, vänster 5 minus, pass, 50, vänster 1 iväg själv. Vänster 1 iväg själv, till höger 5, 350, får med fart. Höger 5, 350 här då.
höger 4 minus över krön, nyper 60. Alltså 4 minus över krön, nyper 60. Krön vänster 3 plus. Vänster 3 plus här, 120. Vänster 5 över krön till höger 5 minus. Till krön 150. Krön 50, vänster 3 plus, halv lång 80. Vänster 4 minus. Till höger 3 plus, lång 80. Vänster 4 plus, nyper 150. Vänster 5 minus 150. Litet krön, vänster 5 minus 250. Höger 4 nyper 150. Vänster 6 100. Krön 180. Vänster 5 minus, nyper 120. Pass vänster 3, 100. Öppen vänster 1 i vägskäl, 80. Höger 4 minus, 40. Höger 4 minus, 30. Vänster 3 plus. Öppna lång 60. Vänster 5 minus över krön 80. Höger 4 plus 200. Vänster 1 i vägskäl. Öppnar och nyper 30. Höger 2. Kommer det här sen då. Och 30 vänster 3. Vänster 3 här. 50. Höger 5. 30. Vänster 4 plus. Upp. 60. Höger 3 minus över krön. Till vänster 6. 40. Höger 2 plus. Till vänster 3 plus. Höger 5. Krön i vänster 3 plus. Öppna och nyper minus över krön. Öppna och nyper minus över krön. Till höger 3 plus. Öppna över krön, 30, vänster 3 plus. Till höger 3 plus, nyper över krön, 30, vänster 4. Vänster 4 minus, 50 här. Krön i höger 4 plus, 60. Krön höger 2. Så krön höger 2. Kinks 250. Håll mitt över krön, 80. Krön till sänka, 60. Kort vänster 4 minus. Till höger 4 minus över krön, 60. Krön till vänster 4 plus. Till vänster 4 plus över krön. Höger 5, krön ner till höger 3, smalt. 50, vänster 2. Krön höger 6. Till håll vänster över krön, 40. Höger 4 plus över krön, 80. Sen vänster 3 plus, 50. Höger 4, nyper 3 plus över krön, 60. Nyper 3 plus här, 60. Höger 4 över krön till vänster 3 plus. Öppna över krön. Och nyper minus. Till höger 4 plus över krön. Nyper 3. Nyper 3, 50. Höger 3 plus, smalt till vänster 2 plus. Nyper.
till höger 2 plus. Vänster 4 i sänka. 40, vänster 3 minus. 60, höger 3 minus. Öppnar till höger 2 plus. Pass höger 2 plus alltså. 80. Vänster 3 öppnar över krön 100. Vänster 5 över krön öppnar lång och nyper minus. Dubbelvarning till höger 2 minus över krön smalt. 60, vänster 5 över krön. 40, höger 5 minus över krön. 50, vänster 6, 80. Vänster 5 över krön, 60. Höger 4 till vänster 5 minus. Lång nyp 4 plus, 100. Höger 5 till kort vänster 1 i vägskäl. 120. Vänster 4 plus, 40. Höger 5, 80. Krön 100. Krön 80, höger 2 plus i vägskäl, sten ytter. 200. Höger 5 över litet, krön 150. Vänster 3 plus 80. Vänster 3 plus 30, höger 4 plus 200. Höger 4 plus halvlång, nyper 80. Höger 5 minus 120. Vänster 3 minus 150. Vänster 5 minus 150. Pass höger 6 över krön till vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus 80. Krön 80. Krön 150. Höger 4 minus över krön 60. Kort höger 5 till vänster 3 minus 50. Krön, vänster 4 plus, 30, vänster 2 plus. Till höger 4, nyper 2. Nyper 2, en 4 som nyper 2. Till vänster 2 plus. 30, sen höger 2 minus. Sen höger 2 minus här. 50. Vänster 3 minus, till höger 2 minus. 30. Vänster 5, 60. Vänster 4 minus 30. Höger 4 plus 60. Höger 3 plus 30. Vänster 4 plus öppna lång och nyper 3 plus över gupp. Nyper 3 plus över gupp 80. Vänster 3 40. Höger 5 minus halv lång. 50, kort höger 3 plus 100. Kort höger 3 plus 100. Och sen kommer en höger 3 plus 100 igen. Vänster 3 plus till höger 4 över krön 80. Höger 6 till vänster 6 60. Vänster 5 över krön 120. Krön 80, pass vänster 2 minus ner 100, vänster 2 minus här 100. Vänster 2 plus, smalt. Till höger 5 minus, till vänster 6, 50. Vänster 5 minus, till kort höger 5, 60, höger 3 minus. Till vänster 5, 60. Vänster 4 plus, pass, H0 höger, smalt. 120.
höger 6, 50, vänster 6, 100, höger 4 minus 60, krön till vänster 3 plus, pass höger 2 minus, vänster 2 minus öppnar och nyper något, till höger 2, till H0 vänster, öppnar lång, till höger 3 minus, vänster 5 minus 60, höger 6 150, pass vänster 5 till höger 1 smalt, öppna och nyper rätt i vägskäl, och mål 100. Det är fränt. Det var bra. Ja.